Yes, som jag sagt tidigare så finns det i huvudsak två sätt som en arbetsgivare kan skilja en anställd från anställningen. Och det ena har vi pratat mycket om som uppsägning och nu ska jag prata lite mindre om avsked. Och med avsked så brukar vi ju mena när man helt enkelt tack och hej, du är inte välkommen tillbaka hit på studs liksom sådär. Då har man inte rätt till uppsägningstid och så. Precis som en uppsägning så är det en uppsägning av anställningsavtalet. Skillnaden är, som jag sa, att det sker omedelbart och saknar uppsägningstid. Uppsägningen var ju skyddad genom en uppsägningstid så att jag får lön under hela min uppsägningstid under förutsättning att jag går dit och utför mitt arbete som sagt såklart. Men blir jag avskedad så har jag inte rätt till det utan då är det omedelbart avskiljande från min anställning. Det här regleras i 18 paragrafen och här har jag faktiskt mest citat från lagen så tänkte jag att jag ska prata lite grann om det. Avskedande får ske om arbetstagaren grovt har åsidosatt sina åligganden mot arbetsgivaren. Som exempel kan nämnas stöld, förskingring eller avslöjande av yrkeshemlighet. Man måste ha haft uppsåt till de här sakerna. Så om jag råkar få med mig någonting hem från jobbet som inte är mitt eller ja, som är min arbetsgivares, så är det inte, då är det inte, då har jag inte haft uppsåt till det. Nu är ju stöld ett uppsåtsbrott, det har vi lärt oss tidigare. Men ja, man måste uppsåtligen, alltså med vett och vilje, bete sig på ett sätt mot arbetsgivaren som grovt åsidosätter de åligganden, alltså de ansvarstagande jag har i relation till min arbetsgivare. Jag jobbar ju som lärare och jag jobbar med människor och min arbetsgivare litar ju på att jag tar hand om människorna som jag jobbar med. Skulle det visa sig att jag inte gör det, utan att jag beter mig på ett illa sätt mot de som jag är till för att jobba för, mina elever. Jag begår brott mot mina elever, jag misshandlar mina elever. Ja, då skiljs jag från min anställning med omedelbar verkan. Det vill säga att då har jag inte rätt till uppsägning, utan då säger min chef så här att du är avskedad. Och så är jag det. Ja, och det tror jag att vi tycker är ganska rimligt. Vi vill ju kanske att arbetstryggheten ska vara ganska långtgående, att arbetstagaren ska vara trygg på arbetsplatsen. Om man har en tillsvidareanställning så ska man inte kunna bli av med den hur som helst. Men det måste såklart vara så att arbetsgivaren kan göra sig av med dem som grovt åsidosätter det som är tanken med det man gör på jobbet och det förtroende som arbetsgivaren har visat den. Avskedandet ska vara precis som uppsägningen, vara skriftlig. Och arbetsgivaren är skyldig, det här från var 19 paragrafen, och arbetsgivaren är skyldig att redogöra för de omständigheter som arbetsgivaren grundar avskedandet på. Och även det ska vara skriftligt om arbetstagaren begär det då. Vad ska jag säga här då? Jo, dels kan vi ju dra en viktig gräns här mellan avsked och uppsägning i att för avskedet så finns det inte den här sakliga skälet arbetsbrist. Jag kan alltså inte bli avskedad på grund av arbetsbrist. Utan jag kan bara bli uppsagd på grund av arbetsbrist. Utan avskedet kan bara grunda sig på sånt som skulle kunna betecknas då som personliga förhållanden, sånt som är kopplat till mig som person. Och då är det så att då höjer vi ribban för vad som krävs. Så att om det krävs så här mycket konstigt. Om det krävs så här mycket för att bli uppsagd på grund av personliga förhållanden, att jag beter mig illa på något sätt, då krävs det väldigt mycket mer för att jag ska bli avskedad på grund av personliga förhållanden. Så min misskötsel i relation till min arbetsgivare eller det förtroende som min arbetsgivare har gett mig måste vara mycket grövre, större, svårare än för uppsägningen på grund av personliga förhållanden. Och det här, ja, men det är väl ganska naturligt eftersom här skiljs vi från anställningen direkt utan någon uppsägningstid och så. Då ska det också krävas mer. Det ska vara svårare att avskeda någon än att säga upp någon. Det var en liten del av avsked, men det räcker gott och väl tycker jag, för just nu i alla fall.